har blivit bannad. Ja, de har blivit bannad. Simon! Hej! Jimmy! Eller så gör man som den där piraya-hunden i Frankrike som försökte äta upp min arm. Det bara... Men det verkligen slet i den. Det slet sig. Men inte så. Ja, men det gjorde du. Det gjorde jätteont. Ja, det var jätteroligt. Åh jävlar, vad läskigt. Det står akta er för blattar. Va? Du, Städa då! Du! Nu ska vi se vad vi har i kylen. Är det Tubbas yoghurt det här? Det var ingen som ville ha den, så jätteäckligt. ja, då säger jag. Och sen... Nej. Och sen... Akta larven! Filmar du? Larven filmar. Larv. Nej. Nu är den rädd. Oj. Sen bara... Nu är skräckslagen. Ska vi avrätta den? Nej. Ska vi bygga ett gulligt litet hus till? Ja.